Baserat på den välbeprövade allround-ställningen har Lajer utvecklat AGS, en modulär fasadställning med förmonterade fallskyddsräcken. AGS-systemet, eller kort och gott AGS. AGS-systemet från Lajer. Mer möjligheter och mer säkerhet. Med enkel montering, utan verktyg och utan extra arbetsmoment uppnås ett förmonterat fallskyddsräcke. Spirorna i AGS är lightweight, helt i linje med filosofin Lajer arbetar efter. Liksom spirorna till Allround Lightweight är AGS-spiran tillverkad av höghållfast stål med högre bärförmåga men ändå lättare och enklare att hantera. Montering kan göras av en ensam montör. I kombination med AGS-räckena skapas ett tvådelat förmonterat fallskyddsräcke för både utsida och insida av ställningen och även runt hörn. AGS-spiran är en integrerad del av ställningen och allround-systemet, vilket innebär att konsoler, trappor, horisontalstag och diagonalstag kan monteras utan problem. På bottenbomlaget monteras AGS-spiran på en 1 meters allround-spira. AGS-räckena hängs enkelt upp i AGS-spiran. Tack vare den innovativa upphängningen av räcket görs detta med räckeslåset i stängt läge. Räckena monteras och låses sedan i nästa spira. AGS-spiran med de förmonterade räckena lyfts därefter upp och spiras på. Klart! Alla moment utförs från ett fallskyddat bomlag. Och sen fortsätter det vanliga montaget, montera bommar, placera plattformar och vidare till nästa bomlag. Montage kan utföras i valfri riktning. Dessutom kan enskilda räcken demonteras vid behov. Det stängda röda räckeslåset är en tydlig signal, även på långt avstånd, att räcket är låst. Inner- och ytterhörn kan monteras snabbt och enkelt. Både in- och utsida kan monteras med AGS för fallskydd. Med AGS kan utanpåliggande trapptorn med AGS-räcken monteras utan problem. AGS-systemet från Lajer. Kollektivt fallskydd under montage. Som en integrerad del av allround-systemet kan AGS kombineras med andra allround-komponenter. Montaget är både snabbt och enkelt. Lajer AGS, Lajers modulära fasadställning med förmonterade fallskyddsräcken, det flexibla svaret på höga säkerhetskrav. Lajer, mer möjligheter och mer säkerhet.